In order to progress and move forward, we need to bridge the gap between the need or the requirements and the available technologies. And that's why I'm passionate about innovation. Jag tror det är viktigt att ge eleverna en bra grund för att de är vår framtid och det är de som kommer bygga vårt samhälle. Du skär mig när jag ser ett problem, oavsett om det är inom offentlig sektor, privat eller allmänhet. Därför vill jag hitta lösningar för att spara tid och pengar. Jag tycker att människan står i centrum och därför måste vi överväga vilka möjligheter och vilka begränsningar verktyg så som ekonomin har. Så vi kan göra ett samhälle som är bra för alla.